Tankerne går på, at det bliver en rigtig rolig match, som alle i truppen længes mod og bare ser frem imod. Det skal blive rigtig cool at åke til Malmø og vinde den matchen. Og det er det, fokus er i hele vekken her. Så det er bare at nytte den vekken og forsøge at nytte af det presset, som så klart også følger med. Og sender vi redo på søndag 15.00. Om jeg skulle mere se i søndags, var det jo lidt, altså det var så mye kendsler i søndags, at det går ikke at beskrive inden matchen, efter matchen, under matchen, og det var den hyggeligste dag på længe, tror jeg. Men nu kjennes det virkelig som om, at vi har haft et bra snak i truppen, og alle bare længes til at køre der på søndag. Så jeg skulle ikke se så der nervøst ud, den mere at virkelig bare se frem imod den matchen og give alt for Elfsborg Blås en sidste gang. Og sen, får vi se, om det rækker, men vi skal virkelig give alt, så vi ikke kan se efter matchen, at amen, vi kunne have gjort det, eller vi kunne have gjort det. Nej, utan vi skal virkelig køre på vårt sätt. Men just att det är en sån här final i sista matchen på bortaplan, det är ju jättespeciellt för dig och för laget. Vad säger du? Jo, det är det. Och det är också det, alltså det är ju fler känslor än vanligt med en fotbollsmatch. Men det, jag tror det bästa man kan göra är att försöka kontrollera alla de här känslorna och tankarna som skulle komma. Och sen bara fokusera på att man ska ut och spela en fotbollsmatch som vanligt. For det er det, vi har gjort bra hele året, så vi skal ikke bare ændre på nogle ting nu, eller bare tænke, kan man træne noget andet, eller kan man alt muligt. Altså det er bare, tage det lugnt, og sen spiller den fodboldmatch på søndag. 3-0 her hjemme mod Malmö senest, når vi mødte dem, en ganske komfortabel seger, får man sige. Hur står vi Malmö på bortaplan? Ja, men det samme sätt skulle jeg sige. Altså, vi har en jätteklar spelidé och Malmö har en jätteklar spelidé, så det blir liksom två olika spelidéer där träffas, skulle jag säga. Och det lag som gör det bäst på sitt eget sätt, tror jag vinner matchen. Och det tror jag vi kommer göra, för att vi, som du säger, vi hade en bra vinst mot den förra gången och de kanske får lite mer boll än oss, men sen är vi jobbiga att möta och det kommer vi bli på söndag också. Nej, men nu är den bra. Det var tufft i söndags och i måndags var väldigt kämpigt, men hade lite återhämtningsträning och gick igenom matchen här igår och det kändes som att där vände det någonstans. Alla accepterar vad som hände i söndags och det är inget vi kan göra åt nu. Nu tittar vi framåt mot söndagen och känslan är att det är revanschsugna gubbar in i omklädningsrummet, för att det är klart vi är inte helt nöjda med vad vi presterade här i söndag, så det ska vi visa att vi är ett mycket bättre lag på söndag. Det är 100%. Redan när vi kommer ut på uppvärmning så känns det som den elektrisk stämning här ute, och när vi väl går ut sen till lineup och man får se tifot, och det var ganska känslosamt, måste jag säga. Det var hade inte varit att man ändå någonstans lyckades fokusera på att det faktiskt är match här om några minuter, så hade det nog kommit både en och två tårar, för det var ett fantastiskt tifo och ett fantastiskt budskap, och sen ljudkulissen var ju magisk hela matchen och de bar oss fram där sista, och det var ju lite därför också som det blev ännu tuffare när vi inte löste det i slutändan. Man hade velat ge tillbaka till alla de som var här och stöttade oss, men det ska vi göra på söndag istället. Så är det.